Där oss var det bonus med en gång. Har du sagt en jävla kiwi mot älg på en lag? Löper jag för kärken, vem här hade mer än plats? Huset och servicen sitter där på rummen. Bara en kostar 10 kronor, man har något missmätt det där. Vi är större, svar på sig flört. Så på oss butikar som slåss och kämpar. Plutselig på gårsdagens baconpølse. Ja, på stedet kan du ta oss fersk baconpølse som må prisen.